Cp-speedad på jobbet. Northwest. Hejdå. Jag träffar honom. Är jag full? Det är en och en halv minut kvar på min zoom. Vad gör jag nu då? Han sprang west istället och fastnade i en M-mål. Vad gör han? Jag vet inte, han bara fastnade i min M-mål. Hallå? Och den kritten! Renewade Magwals. 1 plus, ja. Har han panik eller? Fråga typ vad han har gjort, ja. Kommer jag inte ihåg, men han är skallad på min VIP-list. Det är tecken på att han har gjort någonting, va? Ja, någonting jävligt har han ju hittat på. Det är nästan bättre om han får springa lite in i spånen. Ja, men nu är han på väg ut ur spånen. Inte längre. Då kan vi få en paralyze på honom kanske. Jag vill ha lite mer såna här monster på honom. Jo. Det var ni samman med. Ja, han springer tillbaka. Vi kan måla han, easy. Vad fan tog han vägen nu då? Spring north upp här. Han springer runt kanske? Ja, det gör han. Ja, han har långt till PZ. Ja, så ska han in här. Nej, där märkte han att det var... Och vad gör han? Vad menar? Vi pushar honom norr. Ja, norr ja. Och vi är uppe i hörnet där så är det perfekt. Han trappar ja. Sig själv. Kan vi... Ja, vänta, jag slutar attackera så vi kan släppa in den där. Så, nu är det bara för dig att ta en spot här. Jag kommer rusha north. Det är väl så. Ja, men det är lite jobbigt va nu att nu står den här jävla Thunder Giant här i en kvart. Ja. Hej då. Det gick fortare än vad jag trodde att det skulle gå. Ja. Oh.